Jag har tagit med mig en sak, och det är tillitsramverk verkar vara någonting som många arbetar med just nu. Mer än, jag har inte hört så mycket om teknik idag. Det vill säga, jag har inte hört någonting om det här fungerar inte ihop, interoperabilitet etc. Den frågan verkar idag, mitt perspektiv har varit så att säga, överhoppad. Utan vi pratar väldigt mycket policy, vi har pratat tillitsramverk, kompatibilitet mellan tillitsramverk motsvarande. Och för mig så är det ett tecken på mognad, det vill säga att tekniken någonstans fungerar. Nu börjar vi komma in på policy, hur ska vi hantera våra användare, regelverk motsvarande. Så det tar jag med mig. Ja, jag är den som inte representerar någon federationsoperatör här, utan jag sitter ju på KSL, alltså Kommunförbundet Stockholms län, och jobbar brett med utvecklingsfrågor. Och jag har jobbat tidigare som IT-chef och IT-strateg inom kommunal sektor. Och det jag vet är att vi har pratat om federation väldigt länge, men det har inte hänt så mycket i praktiken. Men som IT-chef har man inte sett så mycket än av det här. Så att den stora behållningen nu för nästa år är att det kommer hända mer rent skarpt och praktiskt. Jag tycker det var kul när vi körde vår skolfederationsdag här förra veckan i länet, där det ställdes upp ett par stycken kommuner och visade i praktiken hur man jobbade, alltså en demade live hur man jobbade med skolfederationen, alltså från torrsim till praktik. Och det tycker jag är en glädjande. Det var en reflektion som kommer. Ja, mer av en reflektion än en lärdom skulle jag väl säga. Då tänker jag ju så här, att jag brukar ju skoja och säga att inom hälsa, vård och omsorg så blir vi lätt nervösa när vi ska jobba med de här frågorna och ta oss över de här kravnivåerna och så vidare. Och det kanske vi blir för all del. Men det man kanske ska komma ihåg när vi då i den här sektorn ger oss i kast med det här federationsinitiativet, det är ju att vi på en gång ska kasta oss över, ja, vad vi nu än kallar det för, men om vi kallar det då för LOA 3-nivån. Och den har ju trots allt, ja, den är ganska hög då så att säga. Även om det nu är kanske som Lennart säger, det är inte så svårt att liksom applicera det här LIS:et på hemmaplan på sin organisation. För det är precis enligt de principer som han beskrev. Men lika fullt ska det ju göras av någon där ute. Och det är ju inte alla som har gjort det fullt ut. Ens då för de delar som är relevanta i ett federativt sammanhang så att säga. Och det handlar väl liksom om att komma till den förståelsen och insikten att det är precis som Lennart säger. Och det är ju inte så lätt liksom att komma dit kanske hur fort som helst då. Så på det sättet så det är väl ändå trots allt så, alltså skolfederation och ni övriga i lärosätena, när ni börjar prata, alltså när ni liksom skruvar till de här kravnivåerna och krypterar i datorhallar och allt vad det är som ska till, ja, men då kommer ju de här frågorna. Och det, jag vet inte om det är också så att en annan aspekt på hälsa, vård och omsorg är ju att, ja, men det är kommuner och det är landsting och det är myndigheter och det är privata aktörer. Det är ett antal så att säga rågångar och diken och självbestämmande och hej och hå fram och tillbaka. Så att det ska rätt mycket, ja, vad ska vi säga, kommunikation och liksom samverkan för att liksom komma till. Men det är ju flera som har vittnat om att i Q1 2015 har vi första tjänsten igång, så det går. Jag tar vidare Stefan slutade kring samverkan. Jag tycker den här dagen har, det är väldigt många delar som vi kan dela mellan de här olika initiativen och som är gemensamma och som vi kan lösa gemensamt. Till exempel det här, det var någon som tog upp det här med information, hur viktigt det är att informera på olika nivåer. Det tar ett tag innan man kan sälja in en idé hur det fungerar. Det tar tid. Och här kan man säkert jobba tillsammans också på olika sätt, hur man informerar om vissa specifika delar, hur det här fungerar. Tilliten tycker jag också är väldigt viktig. Jag var förvånad förra året att det inte var uppe så mycket kring tillitsaspekterna. Jag tycker vi inom e-legitimationsnämnden och svensk e-legitimation och har känt av det rätt mycket, de kraven vi har på oss att inom att vi ska försöka få till ett system som har hög tillit för alla olika aktörer i det här, samtidigt som det ska vara enkelt och det ska vara kostnadseffektivt. Och här tror jag att jag var lite avundsjuk på de andra
federationerna eller initiativen tidigare, att ni inte haft de diskussionerna inom er, men det verkar bara på gång nu, och här tror jag vi också kan samverka väldigt mycket. Och sen tror jag finns andra områden vi kan samverka kring också, så att man kan lösa saker och ting. Vad ska jag säga då? Jo, jag säger något helt annat. Och jag säger, det jag tar med mig bland annat härifrån, det är Cerdessas presentation om app-integration. För det är en sån här område som det har pratats mycket om. Liksom, och det har fuddats fantastiskt mycket om det när det gäller EU-federationssvängen. Och liksom speciellt från en del myndigheters sida då, som har liksom kliat i huvudet och inte förstått liksom hur man bygger appar. Och jag tyckte det var jättetrevligt att se att det här är faktiskt fantastiskt enkelt. Och det behöver inte vara så jävla komplicerat. Däremot så behövde någon sätta sig ner och liksom jobba ut detaljerna och bara visa liksom att så här gör man liksom. Det är inte så jävla svårt. Faller viftar. Ja, det är bra. Ja, jo. Det är en grej. Och sen så, om man nu ska liksom vara lite utåtblickande, ska jag säga, det håller på att hända saker när det gäller lösenord i världen. Det är väldigt mycket attacker på internet som riktar sig mot en del av de teknologier som jag pratade om idag, bland annat OAuth och bearer tokens och liksom såna här saker som egentligen är glorifierade lösenord. Det som håller på att hända, det är att några av de stora liksom content och liksom systemleverantörerna i världen, Google och Microsoft bland annat, har visat tecken på att de är på väg mot ett nytt sätt att hantera credentials. Det finns en sammanslutning som heter FIDO Alliance som håller på att jobba med någonting som heter UAF och U2F. Där bland annat ett svenskt bolag som heter YubiKey, som vissa av er känner till, har varit involverade under några år då, i utvecklingen. Va? Och det finns alla anledningar att tro att det kommer att se annorlunda ut om några år. Inte allt för många år när det gäller användningar av starka credentials. Det är inte omöjligt att vi, om inte allt för lång tid, kan faktiskt ha tillgång till en andra faktor som inte kostar så vansinnigt mycket, som är säker och som går att distribuera till vanliga människor. Smartcard-tiden är förbi, liksom, men vi behövde ta nästa steg. Liksom. Och det ser ut som att det här U2F skulle kunna vara nästa steg. Då. Eller i alla fall någon liksom uppföljare till den. Och det kommer att förändra, det förändrar gamet radikalt. Va? Precis. Vi har en kort fråga till här bara. Klockan 5 så har vår nya IT-minister Mehmet Kaplan en liten presentation här, så vi ska avrunda alldeles strax. Men Tommy, du efterlös, varför har man inte gjort mer samordning vad det gäller attribut? Någon borde göra någonting. Och om man nu pratar om de här federativa frågorna, hur hela världen ska man samordna det här då? Har ni några bra idéer? Ska vi... Du har micken. Jag har tyvärr ingen riktigt bra idé på hur man ska göra det här. Vi har försökt göra det inom EduGain, inom EU. Vi har delvis lyckats och vi har delvis misslyckats. De attribut och den information som vi trodde att man behövde efter ett par års erfarenhet visade sig att det var inte exakt den informationen man behövde. Så då behövde vi egentligen starta om arbetet. Så det enda jag kan säga, det är nog egentligen att vi behöver säkerställa att vi pratar mellan de olika sektorerna och säkerställa att vi har en dialog om vad har vi och vad har vi för behov som driver det vi har. Så att vi har den förståelsen bakom. Och det är nog det enda jag kan säga, väg framåt. Jag skulle vilja slå ett slag för att SKL tar lite in och trattar ner och samordnar så att säga, den breda behovsbilden som finns inom kommunerna. Jag menar, vi har pratat mycket landsting, man kommer väldigt långt i det här samarbetet, men jag menar, kommunen är en diversehandel. Man har alla möjliga områden där, och skolan är ju ett jätteviktigt område där jag känner att vi behöver jobba lite mer organiserat så att säga. Ja, ska vi ta det som kloka avslutningsord här då och säga att mer samordning förordas. Tack er alla som har varit med här till slutet, och hoppas att vi ses här igen om inte förr så nästa år. Tack.